I den här uppgiften så ska jag bestämma vad A och B är. Och jag får veta de här två punkterna och alla fyra punkter ligger på en rät linje. Så det jag gör här är att jag tittar och ser hur mycket har x:et förändrats därifrån till dit. Ja, x:et har ökat med 2. Och vad händer då med y-värdet? Ja, det ökar med 4. Så då kan jag dra slutsatsen så här att när x ökar med 1 så ökar y-värdet med 2. Sådär. Och då kan jag gå från den här punkten och så titta. När jag går från den punkten till den punkten så har x-värdet ökat 4 stycken steg. Och y-värdet skulle ju öka dubbelt så mycket. Och om jag börjar ifrån nollvärdet här så kommer y-värdet att ha ökat till 8. Och y-värdet är nu mitt a här. Så i a-uppgiften så får jag att a är lika med 8. Sådär. I b-uppgiften så ser jag det att jag vet fortfarande att när x ökar med 1 så ökar y-värdet med 2. Och nu kan jag titta, här har jag 0 och här har jag 18. Alltså har y-värdet ökat med 18. Och då ska x-värdet ha ökat med hälften så mycket, alltså med 9. Så i b-uppgiften så är b lika med 9. Så.